Ja, jag står här på hamnen i Piraeus utanför Aten i Grekland. Och för att köpa en biljett till en av färjorna. Jag anlände Aten igår kväll och därifrån vidare en timme med buss till Piraeus. Och klockan 7 kliver jag ombord på båten. Och 7:25 drar vi iväg sydösterut. Och frukosten tar jag ombord på båten. Ja, och denna gång är jag på Ölyf i Grekland. Och ska vara här i 3 veckor. Biljetten går på 36 euro eller 393 kronor. Ja, då anländer vi då mitt första mål som är ön Paros. Och nu för att söka upp boendet som ligger en liten bit norrut från hamnen. Och där har vi då Mike Studio, som är en lägenhet för 30 euro, eller 328 kronor natten. Och båtfärden har gått sydösterut, som tog 4,5 timmar. Och nu ska jag utföra att utforska Paros. Och jag befinner mig på öns huvudort som heter Parikia. Paros har cirka 8000 invånare och är en av de största öarna i Cykladerna och ligger i Egeiska havet mellan grekiska fastlandet och Turkiet. Och Paros består till största delen av berg vars högsta spets Hagion Elias når 771 meter över havet. Men nu måste jag sätta mig ner för att ta en liten svalkande öl. Öarna trafikeras av flera båtar dagligen från fastlandet och mellan andra öar. Jag fortsätter söderut där det finns en rad med restauranger och en badstrand. På de grekiska öarna finns det massor av små kyrkor och man går oftast till kyrkan. Och efter kyrkan svänger jag in från stranden. Och då kommer man till gamla stadsdelen. Och inne i gränderna hittar jag en mysig bar. Och blir då tvungen att smaka på en cappuccino. Den historiska delen av Parikia består av smala gränder med kritvita byggnader med små butiker mellan bostadshusen. Det är lugnt nu i början av maj då inte turistsäsongen kommit igång än. Under sommaren lär gränderna vara fyllt med folk. Det finns en del turister här även nu, men de flesta är greker som passar på att turista på öarna innan utländska turisterna tar över.
och ön har varit bebodd av joniska nybyggare på 700-talet före Kristus. Och det har tillhört romarriket och bysantiska riket. Paros var en egen stat mellan 1204 och 1537, styrd av en monark. Tills turkarna erövrade ön 1537. Ön blev slutligen grekiskt år 1830. Uppe på höjden ovanför Strandgatan finns Frankis slottet som byggdes på 1200-talet. Innanför finns ett litet kapell som tros vara grunden för ett gammalt tempel från 530 före Kristus. Fortsätter man norrut ovanför småbåtshamnen finns det en längre och bättre badstranden. Stranden går runt hela viken och längst in ser man flera vindsurfare vara i farten. Längs med Strandgatan finns flertalet barer och små hotell. Så här början av maj är vattnet under 20 grader. Så jag tänker då inte ta ett dopp. Ja, nu måste man testa en äkta grekisk moussaka som går på 125 kronor med en öl. Ja, Paros är riktigt lugnt så här i början av maj. Och så är det inte väldigt hett heller. Och nästa morgon tar jag mig till busstationen för att ta bussen till en fiskeby i norra delen av ön. Och vägen går genom små byar, gårdar och odlingar. Och efter 20 minuter är man framme i fiskebyn, inne i en skyddad bygd. Bussbiljetten går på 1,80 euro eller 19 kronor. Och fiskebyn heter Nausa och har cirka 2500 invånare. Ovanför hamnen in till huvudvägen finns ett litet torg med några butiker, barer och en bank. På den pittoreska hamnen ligger mångfärgade fiskebåtar, tätt förtöjda. I den gamla hamnen ligger den venetianska fortet. Och det är den gamla hamnområdet och gamla delen av staden som är det mysigaste på hela Paros. Och runt gamla hamnen finns flera jättemysiga uteserveringar. Fiskebåtarna ligger på stranden med morgonens fångst, som här med några bläckfiskar som inte är min favoritmat. Ja, dessa grekiska tavernor och kaféer är så mysiga så det är svårt att inte sätta sig ner för att inta något. I gamla hamnen finns även en liten kyrka mittemot fortet som är Agios Nikolaos basilikan. Till fortet går man längs denna mur
som även utgör som en vågbrytare för gamla hamnen. Och fortet Venetian Castro är från 1500-talet och användes som en vakttorn för pirat och fiendens attacker. Idag ser man bara en halv nedsänkt vakttorn. Ursprungligen fanns det en till vakttorn. Och innanför gamla hamnen finns gamla stadsdelen av Nausa. Gamla delen består av smala mysiga gränder med små butiker och restauranger. Till lunch får det bli en bananvåffla och ett glas färsk apelsinjuice som går på 95 kronor. Och Nausa ligger i norra änden av ön och huvudorten Parikia ligger på västra sidan. Och Paros är cirka 22 kilometer från norr till söder och ligger mellan Naxos i öst och Antiparos i väst. Ja, då är det dags att ta bussen tillbaks till Parikia. En svalkande öl innan man tar en titt på kyrkan med 100 dörrar. Panagia är en historisk bysantisk kyrka och är från 320-talet. Och den är känd som kyrkan med 100 dörrar, eller portar. Men det sägs att någon har kollräknat och hittade bara 99 dörrar. Paros var under forntiden berömd för sin rikedom på gulvit statymarmor. På stranden är det ett gäng vindsurfare i farten och någon enstaka badentusiast. Och till middag får det bli en pizza med en öl som går på 136 kronor. Hamnen i Parikia är viktig för både turism och för fiskeindustrin på ön. Idag stormar det och det har det gjort nästan hela natten. Det är nästan orkanvindar idag. Ja, då hoppar jag på bussen ner till Punta, som tar cirka 15 minuter för att ta mig till närmaste grannön Antiparos. Men det stormar så mycket att färjan inte kan trafikera mellan öarna. Så jag åker tillbaka till Parikia för att avvakta stormen. Och på kvällen gör jag ett nytt försök, då stormen lugnat sig lite. Ja, där mittemot ser man grannön Antiparos och huvudorten som ligger cirka 1,9 kilometer bort härifrån. Antiparos har endast 1200 invånare
Åka är bara cirka 12 kilometer från norr till söder. Fortfarande blåser det för hårt för en mindre färja. Och då tar jag dagens sista buss tillbaks till Parikia. Prognosen för morgondagen var också hårdblåst. Så då tar jag istället nästa morgon den stora färjan till en annan ö. Och klockan 8:30 går vi ombord på Sijets färja som går på 26 euro eller 68 kronor. Och så lämnar vi Paro som var min första ö på denna öluffarresa. Vi följer Paros kust norrut. Och det är trevligt att ta sig till en ny obesökt ö. Och efter 45 minuter anländer vi då nästa ö. Och backar in till kajen för att lämna av en del av passagerarna. Medan andra fortsätter till en annan ö. Ja, då befinner jag mig på Naxos. Och färden har gått norrut för att runda Paros och sydösterut till Naxos. Och jag promenerar cirka 20 minuter för att söka upp boendet. Och här har vi det. Och min studio går på 300 kronor natten. Och här finns en liten balkong. Rummet ligger ett stenkast från stadens badstrand. Här håller man på att förbereda för turistanstormningen som närmar sig. Och jag fortsätter till centrum av staden Naxos. Och här finns många trevliga uteserveringar längs med kajen. Ja, nu är det dags att inta lunchen. Och en barbecue-hamburgare med en öl går på 92 kronor. Ja, man kan ju använda köksredskap för att göra lampor. Och gatan med uteserveringarna följer längs med småbordshamnen och gamla staden på ovansidan. Och Naxos har cirka 17 000 invånare och är den största ön i Cykladerna. Inne i hamnen finns en liten ö med en liten kyrka. Och bortanför hamnen ser man resterna av en port uppe på en klippa. Och det blåser rejält fortfarande. Och portalen är resterna av Apollontemplet som började byggas 500 år före Kristus. Men templet byggdes aldrig färdigt. Idag återstår bara rester av templet i form av portalen och ett gäng marmorblock och delar av kolonner. Portalen står på en ö som förbinds med fastlandet av en vågbrytare. Och nu fortsätter jag utforskningen av Naxos och går uppför in till gamla staden med smala slingande gränder.
Härifrån får man en vy över södra delen av Naxos stad med ön Paros i bakgrunden. Ja. Och stegen fortsätter upp till toppen av berget. Där Naxos medeltida stad omger det medeltida slottet. Och slottet byggdes av venetianska härskaren Marcus på 1200-talet. Idag bor många italienska familjer var i den gamla stadsdelen. Gamla staden har smala, mysiga och krokiga gränder med små butiker och barer. Och efter den rundvandringen förtjänar jag en öl. Och man serverar alltid något tilltyg och till samma pris. Ja, man måste ju testa lammkotletter när man är i Grekland. Ja, det är inte speciellt mycket att äta i lammkotletterna. Mutta heitti kyllä lammas präkymästä. Nästa dag hyra en bil för att köra inåt ön till bergsområdena. Och här vackra bergsbyn Meranes. Och det finns många vackra byar i Dalarna och på bergssluttningarna. I närheten av byn Meranes finns historiska platsen med historiska Flerioträdgården. Där inne i skogen på en trädgård ligger den 17 tunga Kourous-statyn som är 4,7 meter lång och är i vit marmor huggen från bergen i orten. Statyerna är skapade på 600-talet före Kristus. Och där uppe på berget ser man var man bryter marmor. Då fortsätter igen. Och man ser marmorbrytningar på flera ställen. Och bilhyran för en liten Fiat går på 370 kronor för en dag med försäkring. Naxos är en mycket bergig ö med bördiga dalar och den bördigaste ön i Cykladerna. Andra viktiga näringar är marmorbrytning och turismen. Och så kommer jag till bergssamhället Kinidaros. Här är det trånga gator. En buss försöker sig ta fram genom de smala gatorna. Och här är bäst att köra med småbilar. Och bergssamhället Kinidaros ligger vackert till med skogsklädda bergssluttningar och dalar. Naxos har varit bebodd redan cirka 4000 år före Kristus. Och man antar att grekiska joner invaderade till Naxos runt år 1100 före Kristus.
Naxos erövrades 1566 av Omanska riket och blev grekisk 1829 efter det grekiska frihetskriget. Och samhället Kinidaros ligger nästan mitt på ön och har cirka 400 invånare. Ja, då fortsätter jag igen och gör ett fotostopp på en parkering med en vacker utsikt. Och man ser nästan över hela ön. Och i väst ser man grannön Paros bak i havet. Och till och med havet bortanför Paros. I slutningen finns en liten kyrka och uppe på kullen en typisk grekisk vindkvarn. Vägen slingrar sig nedför bergen med vackra vyer ner mot dalen. Och ett fotostopp igen med en av de vackra byarna nere i dalen. Och ser man västerut ser man en kyrka högt uppe på en bergstopp. Det är flera kyrkor som är byggda uppe på berg och kullar. Och då rullar jag igen. Och nästa stopp blir en av öns många kyrkor. Panagia Trosianikyrkan är den äldsta kristna kyrkan på Naxos i närheten av byn Moni. Kyrkan byggdes på 600-talet och var hängivet för regngudinnan och används även som ett kloster. Och utanför står en kvinna och säljer handvävda textiler. Och jag fortsätter igen. Och nästan halvt blir samhället Chalkio. Chalki är ett litet gemytligt samhälle som tidigare var Naxos huvudstad. I gränderna finns flera inbjudande tavernor och flertalet slutna hus i nyklassisk stil som minnen från Chalkis storhetstid. Ja, efter den tekoppen drar jag vidare. Och den här vägen går upp mot öns högsta berg, så då tar jag en sväng dit. Ön är inte stor, men här finns gott om berg och rätt så höga, och det känner man på svalare klimatet. Vägen slingrar sig uppåt och rundar berget med en djup dal på sidan.
Och där framme ser man Naxos högsta berg Zeus, som når 1400 meter över havet. Zeus är Kykladernas högsta bergstopp. Ja, här tar vägen slut, så då får man vända och ta sig tillbaks igen. Och jag har nu besökt flera små byar i bergen på några timmar. Och det finns många fler byar man kan besöka under en dag. Och nu är det dags för en kort kaffestopp. Bensinen här ligger ungefär i samma pris som hemma. I alla fall omräknat med den jättelåga svenska kronan. Och nu har jag kommit ner på lägre höjder, nere på mera släckt marker. Och jag tar en genväg ner mot kusten för att se på några badstränder. Och Naxos har flera fina badstränder och många kommer hit för att vindsurfa. Speciellt populär för windsurfing är denna strand Mikrevigla. Och så är jag tillbaka i staden Naxos igen. Och jag följde i stort sett körrutten som bilhyraren ritade på kartan. Och den totala körsträckan blev bara 80 km. Ön är cirka 33 km från norr till söder och ligger öster om Paros. Tillbaks vid kajen för en lättmål med kaffe. Och här kan man få tag på nya foppatofflor, dock en aning stora för mig. Stadens egna strand rustar för fullt för turistinvasionen. Vill man ha både strand och stadens trevliga serveringar är det här ett bra alternativ. Annars finns det flera fina stränder längre söderut dit man kan ta bussen eller cykeln. Och efter tre nätter på Naxos ska jag vidare och promenerar ner till hamnen och färjan är på ingång. Halv ett drar vi iväg och nu norrut. Och eftersom jag inte kom till Antiparos på grund av stormen har jag ett par dagar över och kan då besöka en annan ö som jag inte hade tänkt ta på denna resa. Båtbiljetten går på 420 kronor och resan ska ta 45 minuter. Det är lätt att resa mellan öarna då det går flera båtar dagligen och till varierande priser. Ja, då anlände jag nästa ö som är Mykonos. Båtfärden har gått norrut och tog 45 minuter. Och från hamnen tar jag bussen vidare in till Mykonos stad, som ligger cirka 5 km från den nya hamnen. Från busstationen får man börja söka reda på boendet som jag bokade igår. Ja, det var inte lätt att titta fram då det är en labyrint av smala gränder. Och här är det, Hotel Eleanos, som går på 500 kronor natten, som ligger inne i stadens smala gränder.
Och efter att jag checkat in ska jag ut för att utforska Mykonos. Och Mykonos är fylld av jättemysiga smala gränder med butiker, kafeterian och restauranger. Nej, men visst, nu måste man ju testa en lokal mykuöl som går på 5 euro eller 53 kronor, vilket är en euro mer än på andra öarna. Inne i de smala gränderna finns även små kyrkor, in till bostäder och butiker. Mykonos har cirka 10 000 invånare och både ön och staden heter Mykonos. Och staden kallas för Mykonos Town. Och här finns allt man kan tänka sig att shoppa, från lyxbutiker till enkla grekiska hantverk. Och allt är öppet till efter midnatt. Turismen är öns största och viktigaste näring och ön lockar kändisar och jetsättare från hela världen. Staden är känd som ett partyparadis med massor av klubbar och restauranger. Och staden är inte enbart en av de vackraste utan även en av de trendigaste platserna i Greklands övärld. Staden har en annan sida också. Tysta gränder och små fridfyllda torg. Staden är en plats som inte förändras mycket sedan turkarna styrde över Grekland i början av 1800-talet. Och Mykonos anses ha Greklands vackraste stränder. Här finns en 20-tal stränder med mjuk sand och kristallklart vatten. Sweden. Svedia. Svedia på la mani på no sani. Thank you. Thank you. Och ön är cirka 11 kilometer från norr till söder. Och även den ligger i Cykladerna. Och cirka 34 kilometer norr om Naxos stad. Ja, ikväll tar jag en moussaka som görs i en lerkruka som jag tycker smakar bättre än den tårtformade på en tallrik. Moussakan går på 160 kronor med en flaska vatten. Ny dag och nu tar jag trapporna uppåt för att få en överblick över staden. Efter det smakade bra med en cappuccino som går på 4 euro. Jonerna kom till Mykonos på 900-talet före Kristus och grundade tre städer.
två av de antika städerna förstördes under krig med romarna. Och det finns inget kvar av dem idag. Längs med kajen och den lilla stranden finns rader av mysiga uteserveringar. Men som vanligt är det dyrare än det bortanför stranden. Panagia Paraportianikyrkan in till fortet påbörjades bygget år 1425 och färdigställdes på 1600-talet. Och kyrkan består egentligen av fem kyrkor, där den femte är byggd på den andra. Den här mannen, han är kompis med duvorna. Ja, katten såg så nöjd ut så jag blev fikasugen. En kopp te med en våffla går på 106 kronor. Det går nog så dyrare än de andra öarna. Ja, när turistinvasionen startar på riktigt kommer det nog att vara svårt att ta sig fram vissa tider inne i de smala gränderna. Ja, hungrig blir man också. Och en tallrik biff hamburgare med vatten går på 110 kronor. Om man går en bit upp från stranden. Och även denna dag börjar gå mot sitt slut. Nere vid kajen och stranden har man ett litet fiskestånd som säljer morgonens fångst. På sista capucinon på Mykonos för idag efter tre nätter ska jag vidare. Och denna gång tar jag båtbussen till nya hamnen som går varje halvtimme. Och båten tar cirka 10 minuter. Och här står flera färjor och även ett kryssningsfartyg. Och här kommer jetfärjan. Och det tar inte många minuter att den drar ut igen. Vilken tur, för jag är inte heller på väg till Istanbul. Och klockan ett drar vi iväg söderut. Skall man besöka dessa öar ska man börja med Mykonos om man reser söderut. För då sparar man en båtresa. Och efter ett kort stopp på Naxos anländer vi då nästa ö. Och vi svänger in i bukten där hamnen ligger. Ja, då är jag på min fjärde ö på denna resa som är Ios.
Resan har gått söderut 45 minuter till Paros och efter ett kort stopp vidare 45 minuter igen ner till Ios. Här står man på kajen och raggar nyanlända till hotellen. Kan vi se vad den här tanten har att visa? Ja, då ska jag bo här ett tag på hotell Mare Monte som ligger inne i bygden. Ja, det var ett fint rum som jag prutade ner till 25 euro som är 265 kronor. Fördelen att inte boka i förväg är att man kan pruta på priset. Och speciellt nu innan turistsäsongen kommit igång. Ja, nu ska jag ut för att utforska Ios-staden som är huvudstad på ön Ios. Sora, vilket betyder stad på grekiska. Och det är dit jag är på väg. Ja, genvägen går upp för hela tiden och är inte direkt väldigt lätt att gå. Man kan följa vägen, men då får man gå en betydligt längre sträcka. Där nere ser man bygden och hamnområdet. Och nu börjar jag närma Sora, i alla fall den nyare delen. Stora katedralen i Ios och den lilla gräddbakelsekyrkan till höger. Katedralen ligger i slutningen till gamla staden och är en av öns 300 kyrkor. Och ovanför i gamla staden ser man fler kyrkor. Och högst uppe på toppen ser man Panagia Kremniotissa-kyrkan som är från 1797. Och jag står nu i den nya stadsdelen av Iusora. Ja, det är kul att se någon på en åsna. Det gör man inte varje dag. Och där i slutningen ligger den gamla stadsdelen. Och det är dit jag är på väg nu. Hallå, Main Square, up and left. Up and left, ja. Thank you. De grekiska gamla städerna är alla byggda med smala gränder som en labyrint. Eftersom Sora ligger i en sluttning får man gå brant både upp och ner, vilket inte är lätt om man har någon slags rörelsehinder. Ja, här har vi då huvudtorget. Och då ska jag sätta mig ner och mysa med en liten öl. Mojito bar. Ja, mojito är en kubansk drink. Yeah, the now you are a movie star. Yeah. Oh yeah? Oh shoot, you should have told me. Staden är liten, men här finns en hel del butiker och barer. Ios stad är känd som ett riktigt hålligångsställe för ungdomar. Med massor av klubbar och diskotek. Och jag letar mig uppför genom gränderna
för att komma ovanför staden. Ovanför staden finns många gamla väderkvarnar och några enstaka hus. Och jag fortsätter uppåt efter vägen för att få en bra utsikt över Ios. Och gamla staden ligger vackert i bergsluttningen och längre bort ser man grannön Sikinos. Hela ön Ios har endast 2080 invånare och staden Ios har cirka 1800. Första människorna anlände ön cirka 900 år före Kristus. Och Ios blev en del av Grekland efter frihetskriget 1823. Och så är det dags att ta sig ner mot staden igen. För att söka ett matställe. Och här tar jag en pizza som går på 85 kronor med en flaska vatten. Och priset föll en hel del jämfört med Konos. Men alla öarna höjer priserna i juni då turistsäsongen drar igång. Och jag fortsätter ner för att ta mig tillbaka till hamnområdet som heter Gealos och det är där jag bor. Trevligt att vakna till en vacker och lugn morgon. Och så går jag till hamnen för att handla frukosten, bröd, vatten och yoghurt som går på 3 euro eller 32 kronor. Från busstationen går det en buss varje timme till byar och till badstränderna. Tillbaka på hotellet och det är jättelugnt inne i bygden. Och här finns en rätt så lång badstrand. Och här är jättemysigt och det är så lugnt här. Än så länge i alla fall, men snart grillar det av turister. Man ser några sjöborrar i det kristallklara vattnet. Runt hamnområdet finns flera tavernor och några butiker. Och i hamnen står några båtar som erbjuder olika turer runt ön. Och några segelbåtar som gör ett uppehåll på ön. Och efter kaffet fortsätter jag fotovandringen upp mot den vackra kyrkan in till bygden. Från kyrkan får man en bra vy ut över Sora. I bergsluttningen och hamnen.
Den vackra kyrkan heter Agia i Riini och är en så kallad långkyrka. Den är en grekisk ortodox och byggdes på 1600-talet. Kyrkan tillhör kategorin gräddbakelsekyrkor på grund av dess utseende. På öarna finns massor med små gulliga kyrkor. Ja, det är nästan som man blir lite religiös. Ja, nu är en av färjorna på väg in till hamnen i Ios. På öarna trafikeras av flera båtar varje dag. Grekland består av 1400 öar, varav 227 är bebodda. Och nu har jag hyrt en fyrhjuling för att åka runt på ön. Och jag kör upp genom Sora och söderut för att se på en av Ios kända badstränder som ligger där nere i dalen. Vita huset in till vattnet sägs tillhöra Bob Dylan. Och att både David Bowie och Cat Stevens har bott i huset tidigare. Vägen slingrar sig ner och kommer ut vid stranden. Då är jag i Milopotas som ligger cirka 4,5 km från hamnen. Och 2,5 kilometer från Sora. Området här tillhör Far Out Village som ligger mittemot på andra sidan vägen. Och där finns allt, flera pooler, barer, restauranger och allt man kan tänka sig. Där finns även alla tänkbara bostadsformer. Stranden är cirka 1 kilometer lång och är en av Ios och även Greklands bästa stränder med mjuk sand och kristallklart vatten. På Ios finns över 40 stränder och det är nära till allt då ön är liten. Ja, nu är det lunchdags och jag tar en våffla med choklad som blev övermättig för mig som går på 122 kronor med en kopp cappuccino. Och efter den maffiga våfflan fortsätter jag igen tillbaks till hamnområdet. Och eftersom jag inte är någon festprisse föredrar jag att bo i det lugna Gealos. Och jag får ut upp i bergen och vägen slingrar sig uppåt hela tiden. Och här har man brutit berg och ställt några statyer in till vägen.
Och när man kommer till norra änden av ön går det nedför. Ja, vägen den tar slut här. Och platsen här är en historisk plats in till Plakatos strand. Och vägen hit är cirka 15 kilometer från hamnen. Och leden går upp på kullen till portaltaket. Och därifrån fortsätter leden till nästa kulle. Som ligger 300 meter från första kullens portal. Och så kommer jag till nästa kulle som består av en massa stenar. På kullen finns Homers gravkammare, som var en känd grekisk poet. Kullen består av denna fyrkantiga struktur med en meter höga väggar i sten och marmor. Eftersom Homer dog här på Ios ungefär 1000 år före Kristus blev han begravd här på denna plats. På 1600-talet hittade arkeologerna några gravar i området och skrifter och olika föremål som bekräftade att Homer var begravd här. Och ensamma kyrkor står uppe på kullarna. Bykupor ser man också här. Men om det finns bykuporna är en annan sak. Och då fortsätter igen. Och den lilla vägen ner här ser intressant ut. Ja, vi får se vad som finns här och vart vägen bär. Här finns ett par hus, men det verkar vara dött. Och Ios äldsta kyrka ska också ligga här någonstans i detta område. Och vägen fortsätter upp på en kulle. Ja, vi får se vad man hittar här då. Ja, man får en utsikt över havet med Naxos i norr. Och här finns en liten kyrka. Och nedför kullen. Och här ska jag försöka ta en genväg till stora vägen. Men det var för brant. Variatorremmen började skjuta. Så jag vänder och tar samma väg som jag kom hit. Ja, skulle variatorremmen ta slut, ja då skulle jag bli tvungen att gå tillbaks. Ios högsta berg, Castro Peak, är 713 meter högt. Där nere ser man hamnen och staden i sluttningen. Homers grav ligger i norra delen på ön. Och Sora och öns enda hamn ligger på västra sidan. Och den fina badstranden strax söder om Sora. Ios är cirka 17 kilometer från norr till söder. Och ligger cirka 35 kilometer söder om Naxos stad. Ja, då kommer jag tillbaks till Gialos. Hyran för en halv dag går på 290 kronor inklusive försäkring. Ny dag och frukost in till hamnen. Och då
då är jag på väg till hamnen. För idag ska jag vidare till nästa ö. Och lunchen tar jag in till hamnen medan jag väntar på färjan. Jetfärjan kommer in och det tar bara 2 minuter så drar den iväg igen. Ja, här kommer min båt som är den stora färjan som är billigare. Ja, då lämnar jag mysiga och lugna Ios och drar söderut. Och denna färja går på 13 euro eller 138 kronor och jetbåten tar 33 euro. Ja, där framme ser man nästa ö som är femte och sista ön på denna resa. Färjan tar en halvtimme längre, men då sparar man 210 kronor. Och vi backar in i hamnen på Santorini. Ja, det är fyllt med folk, för Santorini är en stor turistdestination. Och från hamnen tar jag lokalbussen vidare, som är det billigaste alternativet för 26 kronor. Serpentinvägen slingrar sig upp för berget. Och efter cirka 15 minuter anländer vi busstationen i Fira. Och en 10 minuters promenad till hotellet, som är ett litet enkelt rum som går på 50 euro eller 530 kronor. För Santorini är dyrare än de andra öarna. Och färden har gått söderut 45 minuter från Ios till Santorini. Och efter att jag checkat in tar jag en första titt på Santorinis huvudort, Fira. Fira ligger i en sluttning cirka 250 meter över havet som medelhöjd. Norra delen av staden ligger högre upp. Ja, här kan man ta häst eller åsna upp eller ner till småbåtshamnen. Dit även går en linbana. Fira har cirka 2400 invånare och hela Santorini har cirka 13600. Och även Fira består av typiska smala gränder med små butiker och barer. Santorini var en enda stor vulkanö för flera tusen år sedan. Och efter ett våldsamt utbrott på 1600-talet före Kristus återfinns bara dess ytterring som bildar ögruppens cirkelformade utseende. Och jag fortsätter genom gränderna och kommer till Metropolis Street framför Metropolitan-katedralen. Det är från denna plats som man får bästa utsikten i Fira. Nedanför har man lagunen med 2 små vulkanöar. Lagunen är cirka 11 kilometer lång och cirka 300 meter djup.
porten leder till restaurangen längre ner i sluttningen. Och jag frågar vad det tar för en cappuccino innan jag törs gå in. 5 euro, 53 kronor. Och det är den värd för de vackra vyerna. Ja, det går inte att klaga på vyerna. För fyran ligger vackert till uppe på sluttningen. Och längst bort i norra änden av ön ser man samhället Oja. Santorini kallades tidigare för Tyra, som huvudön kallas idag. Ja, dags för middag och en souvlaki med en öl går på 180 kronor. Ny dag och frukost på rummet med färskt bröd från butiken intill. Idag ska jag på fotovandring norrut till nästa by som ligger uppe på höjden som är i Merovigli. Huvudstaden Tyra på sluttningen med öns högsta berg i bakgrunden. Aigios Ilias, som är 580 meter högt. Det går en led från huvudorten Tyra, som följer den höga kanten mot lagunen. Merovigli ligger också på öns västra sida in till lagunen. Sluttningen är full av hotell med verandor för en underbar utsikt. Men smakar det så kostar det. Och här finns denna klippa på sluttningen som är Skarosklippan. Toppen är 20 meter hög och här fanns Santorinis första fort som är från 1400-talet. Sluttningen är full med lyxhotell med pooler och verandor. Öarna består av lava, tuff och pimpsten. Och runt lagunen ligger cirka 300 meter höga klippor. Här ser man hur ögruppens stränder stupar brant ner mot lagunen. Medan yttersidorna av öarna runt lagunen slutar flakt ner mot havet. Det är en bra led att vandra på med fantastiska vyer. Och längst bort ser man Oja, dit jag avser vandra.
här ser man tydligt höga branta sluttningen in mot lagunen och yttersidans flacka sluttning mot havet. Kyrkorna på öarna ligger oftast högt uppe på en kulle. Ja, slutmålet närmar sig, men än är det en bra bit bort. Ja, det är fantastiskt vackra vyer längs leden som följer sluttningen. Och det går upp och ner, men är inte speciellt tungt att gå. Det blir många fotostopp med nya vyer från olika håll. Och här kommer leden ner till vägen som går till Åja. Och följer vägen några hundra meter innan den tar av mot berget igen. Ön består av denna svarta lava aska och lava stenar. Santorini blev grekisk 1912 efter första Balkankriget. Och även på denna kulle finns en liten kyrka. Och härifrån började det gå nedför. Och där framme ser man vandringens slutmål, Åja. Och de flesta går inte hela sträckan. Man kan hoppa in på leden på flera ställen. Och man kan gå sträckan även åt motsatt håll. Maj är en bra månad att vandra då det är behagligare vandringstemperatur. Det är mycket hårdare att vandra i juli-augusti då temperaturen når runt 40 grader. Och det här är sista sluttningen ner till Åja. Vulkanen har skapat lustiga formationer med klippor, stenar och ihåligheter. Ja, då är jag framme i Åja och vandringen tog 4-5 timmar. Men då har jag gjort flera fotostopp och även två kaffestopp efter vägen. Även Åja ligger uppe på sluttningen med en massa lyxhotell. Åja uttalas Ia på grekiska och Åja har cirka 1200 invånare. Det här är huvudgatan som är en gågata som löper längs genom hela staden. Åja eller Ria
hette förr i tiden Apanumeria, som betyder övre sidan. Det gamla namnet används oftast än idag av lokalborna. Och delar av staden förstördes av jordbävningen 1956. Santorini är ett av Greklands främsta turistmål, med massor att se och uppleva, och är Greklands bildskönaste ö. Ja, här blir man tvungen att ta en fika enbart för vyerna. Men det är inte billigt, fikat går på 150 kronor. Oja är den fotoperfekta staden. Och bilder man ser från Santorini är mest troligen en bild från Oja, med dess vita fasader och blåa kupoltak, med ett blått tak nedanför. Men lyxiga fyra och Oja är dyra, med lyxiga märkesbutiker. Men man kan ju fönstershoppa istället för att köpa något. Oja ligger på öns nordvästra hörn och staden är nästan 2 kilometer lång och ligger på cirka 120 meters höjd över havet. Längst ut på udden finns ruinerna av ett gammalt bysantiniskt slott. Udden med ruinerna är ett bra ställe för att se solnedgången. Oja är känd för sina vackra solnedgångar. Men idag är det molnigt, så det blir inget att fota idag. Så då tar jag bussen tillbaks till Fyra. Tillbaks på busstationen i Fyra. Och det är mest folk ute på kvällarna i städerna. Då många ligger dagtid på badstränderna. Tyvärr var det molnigt, så jag fick inte de fina färgerna på byarna och inte heller solnedgången. Ny dag och nu är solen framme och man ser direkt vackrare nyanser då. Ön i mitten av lagunen är Nea Kamaini, som är en vulkan. Dit kan man ta båten för att vandra ut på kratern. Och efter att jag checkat ut promenerar jag till busstationen för att besöka en av badorterna. Och bussen går på 1,80 euro eller 19 kronor och tar 20 minuter. Och gå igenom östra sidans slätt landskap. Ja, då hoppar jag av på busstationen. På badorten som heter Kamari. Och intill finns ett enkelt hotell. Så jag går in och frågar. Och mannen erbjuder ett bra pris om jag stannar här. Ja, det är väl helt okej för 25 euro natten.
Hamari ligger på sydöstra sidan strax ovanför Perissa, som också är en badort. Huvudorten Fira ligger på västra sidan in till lagunen. Och staden Oja ligger längst ut på nordvästra hörnet av ön. Ögruppen Santorini bildar en ring av öar runt lagunen. Den halvmåneformade huvudön och största ö heter Tyra. Och näst största ö i nordväst av lagunen heter Terrasia. Och i södra delen den mindre ön Asprosini. Mitt i lagunen finns två vulkanöar, Nea Kameni och Palaia Kameni. Huvudön Tyra är cirka 17 kilometer från norr till söder. Och nu ska jag ner till stranden, 300 meter bort från hotellet. Ja, här finns en bra kafeteria som erbjuder en god cappuccino som går på 3 euro. Ja, vad vore livet utan en cappuccino? Och så får man en första blick av Kamari. Och stranden består av svart lavasand och är en av Santorinis bästa och största badort. Vägen tar slut här i Kamari, men det slingrar en väg upp på berget där det antika Tyra ligger. Alla stränder på ön ligger på den östra sidan och samtliga är lavastränder. Och det finns även en röd strand på södra änden. Stranden i Kamari är 5 kilometer lång och längs med den löper en gågata fyllt med barer och hotell. Och stranden här är speciell för det svarta vulkansand och dess kristallklara vatten. I änden av stranden på bergssidan finns en kyrka och en båge inhuggen i berget som är resten av templet Poseidon. Och namnet Kamari kommer från bågen av Poseidons templet. Kamari med strandpromenaden är ett trevligt ställe med bra mat och många trevliga kaféer in till stranden. Och Kamari är också billigare än dyra Fira och Oja och det är lätt att ta sig hit med buss. Strandpromenaden har även många hotell. De flesta lite dyrare. Men går man ut från stranden 200-300 meter hittar man många enklare och prisvärda boenden. Det finns flera barer med tv som visar både fotboll och hockey. Och även Eurovision Songfestivalen som går på lördag. Flera restauranger erbjuder livemusik som denna bar.
till maten bjuds man på en liten ouzo som är en grekisk sprit med anissmak och dricks oftast utspädd med vatten. Ny dag och frukost på verandan. Kanari är en liten ort med cirka 1800 invånare och ligger cirka 8 kilometer från huvudorten Fyra. Idag tar jag båten till grannbyn bak i hörnet av berget. Ja, nu blir man tvungen att doppa tårna i havet för första gången på denna resa. Båten går på 5 euro eller 53 kronor enkel väg och tar cirka 10 minuter. Kamari var från början en jordbruks- och fiskeby och är idag en blomstrande turistort med ett brett utbud av boende, restauranger, kaféer och barer. Ja, där har vi nästa by som är Perissa, som också är en badort. Stranden i Perissa är 7 kilometer lång och även den är av svart vulkansand. Perissa har cirka 670 invånare och ligger cirka 15 kilometer från huvudorten Tyra. Ja, man måste svalka sig med en öl. Och man blir alltid bjuden på nötter eller något annat tilltugg. En snake! Och även här kantar strandvägen av butiker, barer och restauranger. Här i södra delen av ön finns ett fruktbart slättlandskap där det bland annat odlas vin. Och Santorini saknar träd, vegetation och rinnande vatten. Och efter ett tag tar jag båten tillbaka till Kamari igen. Berget mellan Kamari och Perissa är Mesa Vuona och är cirka 400 meter högt och öns näst högsta topp. Det är där uppe på berget som den arkeologiska platsen Antika Tyra finns. Tillbaks på Kamari Beach, där byns huvudattraktion är stranden, som är Santorinis populäraste strand. Dags för middag som går på 87 kronor inklusive en flaska vatten. Och här finns många mysiga barer och kafeterian längs med gångvägen. Nästa dag tar jag bussen tillbaka till Tyra. För idag lämnar jag Santorini.
Morning. Och Grekland är alltid lika trevligt att resa till. Vänliga, trevliga och ärliga människor. Och dessutom säkert. Och man behöver inte vara rädd för tjuvar eller att bli rånad. Öarna jag besökte ligger i området Kyladerna i Egeiska havet. Och på eftermiddagen är jag tillbaks i Aten där ölyffarresan började. Ja, hotellet ska ligga här en halvtimmes promenad från busstationen. Och det är ett enkelt hotell för 550 kronor natten utan frukost. Och jag promenerar tillbaka till torget, Syntagmatorget. Och det är här busstationen finns. Mittemot torget på andra sidan gatan finns parlamentsbyggnaden. På torget finns även ett café och lite grönområden med lite träd. På morgonen fick jag rusa ner från femte våningen då jag vaknade av att det luktade rök på rummet. Och det var rök i trappuppgången och brandlarmet började tjuta. Och medan det reder ut orsaken till röken går jag ut för att inta frukosten. Ja, det var visst någon som hade kastat en fimp i pappershögen som låg i trappuppgången på femte våningen. Ja, då var jag på fotovandring och till parken in till parlamentet. Och här finns långa palmer med gångvägar genom en skog. Det är ingen liten park. Och går man genom parken kommer man till resten av Olympian Zeus-templet. Framför tempelpelarna finns bågen som är Hadrians bågen. Och genom bågen ser man Akropolis högst uppe på en klippa. Och så fortsätter jag till Akropolis, som ligger i området Plaka, som är den gamla staden i centrala Aten. Och inträdet går på 20 euro eller 212 kronor. Och så kommer det fram en vakt och säger att jag inte får filma här med en proffskamera och stativ. Ja, då får man ju filma utan stativ och filma med lilla videon. På vägen upp passerar man Herodes Attibus, som är en romersk teater och byggdes under år 160 efter Kristus. Teatern byggdes med tak och kunde ta 5000 åhörare. Och idag används den för musikaliska föreställningar. Det här är ingången upp till Akropolis, som ligger på en kulle, 156 meter högt. Arkeologiska fynd från grottor i klippan visar att Akropolis i Aten används av människor ända sedan yngre stenåldern, cirka 3000 före Kristus. Uppifrån ser man bort till hamnen Piraeus.
uppe på klippan står Parthenontemplet som är den största byggnaden. Templet byggdes mellan 447 och 433 före Kristus som en hyllning till Pallas Athena för hennes skydd av staden Aten. Och klippan där Akropolis står är cirka 270 meter lång och 156 meter bred. Och vakterna håller koll på mig så jag inte använder stora kameran med stativet. Och detta är ofta ett problem på sådana här ställen, då de är rädda att man är från TV eller ett mediebolag. Denna byggnad är joniska templet Erechtheion som påbörjades under 430-talet före Kristus. Ja, det är 30 år sedan jag var sist här. Och så går jag tillbaks till torget och till parlamentet. Huvudstaden Aten har cirka 3,1 miljoner invånare och hela Grekland har 11 miljoner och blev självständigt 1830 från Omanska riket. Framför parlamentet och den okända soldatens grav kan man se det lite annorlunda vaktombytet som görs varje hel timme. De bär karaktäriska kläder och skor med stora tofsar. Även här blev det stopp för stora kameran, så då får man filma med fotokameran. Ja, det är måndag 20 maj och sista dagen på resan. För imorgon flyger jag hem igen.